When conducting these exercises in Sweden, we use civilian terrain, and our ambition is to have non-scripted force-on-force operations. This is made possible thanks to true interoperable and true simulating systems are of vital importance in our deterrence. På Aurora 23 så levererar Saab support till Försvarsmakten med hjälp av de simulatorer som Försvarsmakten använder. Vi levererar även support till andra nationer som deltar i Aurora. Vi har danska förband som kommer, vi har brittiska och finska förband. Och sen har vi då givetvis den marinkårsbataljon som har tillkommit från Norge och som nu agerar inom ramen för den brigaden som övas här under Aurora. Echo Company 28, Lance Corporal Clack, United States Marine Corps. Using the ITES gear, doing the kind of training we do, especially when we're in another country, doing it with other foreign militaries. It's very cool to see just how much you can look into how effective the training you're actually doing it is, rather than doing it on like a range or something when you're out here and you're actually doing these force-on-force exercises. It's very interesting to see like just how you can assess the effects that our weapon systems are actually capable of doing. Fanjunkare Martin Färm, chef simulator Center P7. Under Aurora 23 nu så är vi ju inte ensamma om att öva, utan vi övar ju med flera olika förband och nationer. Och där möjliggör ju BT46 också att vi kan samöva. Vi behöver inte liksom göra särskilda åtgärder, utan vi kan öva med samma system, vilket gör att vi kan ta del av varandras kunskaper, dra lärdomar, och på så sätt så kan vi sy ihop hela verksamheten där vi kan gästande förband, gästande nationer kan ingå i svenska förband, samöva, och på så sätt så bygger vi ju en styrka tillsammans helt enkelt. Här på Aurora 23 så övar ju hela Försvarsmakten, och vi övar ju egentligen alla ledningsnivåer och alla stridskrafter. Så vi övar ju både Försvarsmaktens sida och det civila samhället att hantera en kris och i förlängningen ett krig. Roger Karlsson, jag är chef för träningsenheten vid Markstridsskolan. På den här övningen så är jag förbandsinstruktör vid brigadledningen. Jag heter Olle Lydig och ingår i ett pansarskytteförband på Södra Skånska regementet, 6:e kompaniet. Jag är då skyttesoldat och specifikt granatgevärsskytt, så jag använder då mitt granatgevär, Robot 57 och pansarskott som allt har BT i sig. Så vi står då bak i dessa vagnarna, och sen när vi kommer till en mer tight yta så hoppar vi ur och rensar terrängen där de inte kan ta sig fram. Vikten av att vara instrumenterad är ju också att liksom ner på enskild soldatnivå så kan du få ett kvitto på att du gör rätt saker. Till en ensam PV-skytt som får ett bevis på att den individen gjorde där och då möjliggör det att hela situationen gick att lösa. Därav sitter varje individ ett värde av att en meningsfullhet att de gör någonting viktigt i övningen. Och i och med att vi kopplar ihop det här med flera system och STA, alltså en stridsträningsanläggning som följer det här, så får vi en helhet där man kan se hur bataljoner rör sig, kompanier, men upp till brigad och syvende divisionen som får ett kvitto på att vi syr ihop hela den här kakan till ett. Våran säkerhetsstrategi bygger på att göra saker tillsammans med andra och försvara Sverige tillsammans med andra. Det innebär att vi behöver kunna samarbeta med andra nationer och skapa den här förmågan tillsammans med någon annan. Och det gäller både på marken, till sjöss och i luften. Den utrustningen jag bär är då ett hjälmfäste som då ger signaler från skotten som träffar huvudet. Samt på mitt vapen så bär vi också ett BT-system som registrerar då skotten som skjuter ut en laser. Samt väst och ett armband. If you don't wear this part, then the technology is able to tell
that you're not wearing your Kevlar, which means you're obviously more vulnerable on the battlefield. So it brings all that in to account. Interoperabilitet, rent tekniskt så handlar det om att våra system ska kunna samverka och samarbeta så att vi kan skicka data mellan varandra, vi kan prata med varandra över radio. När vi pratar om de här systemen så handlar det om att vi ska kunna samöva och använda simulatorer. För det finns inget land som har så mycket simulatorer som vi kan instrumentera tillräckligt stora mängder förband för att göra den här typen av övning, utan då är vi beroende av varandra. Och på den här övningen så har vi ju lånat simulatorer från andra länder, vilket möjliggörs av att vi har ett gemensamt språk i simulatorerna och vi tänker ungefär likadant när vi övar. Många av de stridsfordon och stridsvagnar, lastbilar, bandvagnar som vi ser som rör sig på fältet är då instrumenterade med Saabs utrustning. De antitankvapen som många av de deltagarna använder kommer från Saab. Det kan vara produktfloran med antitankvapen som Carl Gustaf, det är Robot 57, pansarskott. Alla de simuleras ute på övningen med hjälp av simulatorer från Saab. It definitely brings a complete new aspect into training. It definitely feels like you're, in the real deal. But I do think that it's definitely more effective training this way rather than training any other way. Men jag skulle säga att det är viktigt att ta över med den här utrustningen för att det bidrar ju då till att vi får som verklig upplevelse som möjligt och det leder då till att vi förbättrar oss själva. Till skillnad då från om vi inte hade haft utrustningen så hade vi förmodligen inte agerat så som vi gör idag. Vi använder också en XCOM-funktion som gör att man kan simulera även indirekt bekämpning och miner och dessutom följa förbanden var de är någonstans. Systemen i sig tillför ju att man skapar en simulering av riktig eld så att säga. Att man kan få korrekta utslag när man bekämpar varandra oavsett om det är mellanvapen eller stridsvagnar eller stridsfordon eller indirekt eld. Men det tillför också det att i och med att man samlar in allting så kan man utvärdera efteråt och återuppspela. Man kan lyssna på radiofiler med mera. Det skulle jag vilja säga att det tillför. Så det skapar en högre effekt för träningen och för den verksamhet vi genomför. Bakom oss nu ser vi bland annat den amerikanska marinkårsbataljonen som har rest från Norge hit för att vara med på övningar Aurora. Vi har instrumenterat marinkåren, vi har sett till att allting fungerar och sen ger vi support under hela övningar Aurora tills dess att de åker hem till Norge igen. Så då finns vi med dem och rullar igenom hela södra Sverige varefter övningar Aurora förflyttar sig från Skövde och sen söderut. Definitely having the time of our lives out here, coming from a small town back in the United States, it's really cool to see that we're able to be out here in these countries training with these people and they're all very friendly and very welcoming of us and we like to swap things, so you teach us this, we'll teach you that. So it's very cool to see how other guys get the job done compared to us and how just efficient we can all be when we all work together.